All right, det är söndag igen och jag står här med Oskar. Och idag så ska du få leka lite lekledare, tänkte jag. Jag har gjort det förut några gånger. Men vi ska göra en What's in the bag idag. Ja. På mig. Ja, exalterad. Ja, men vi får se vad det blir av det, så att säga. Absolut. Så jag tänker egentligen så här, du får hålla den här lådan idag. Ja, men absolut. Det blir lite cirkusledare med den här vägen, så får vi se vad som händer. Kul! Ja, men vi kör igång. Vi börjar med driven. Vad har vi här då? Här har vi en Cobra Darkspeed LS, 9 grader. Skaft spelar du lik vi andra än så länge. TPT 18 high i nitro. Ja. Hur trivs du med det här då? Väldigt bra, ska jag säga. Jag spelade ju Cobra även förra året. Jag tyckte att deras steg från Aerojet till Darkspeed var väldigt stort. Faktiskt. Jag var lite inne på att byta inför i år. Fram tills jag testade denna ganska tidigt i höstas och insåg att okej, men bra. Jag kommer inte behöva släppa Cobra. Nej, den är på woodsen. Skitsnygg. Spelar den tunga vikten mot tån, gör jag. Då jag vill flytta ut speedspot lite från hälen. Sen kör jag 18 high, så lite lättare skaft i nitro. Men det var det som funkade bäst för mig. Hur långt spelar du då? 45-25. Snyggt. Då går vi vidare då. Vi vill se om vi kan hitta rätt fairway här då. Vilken vi börjar med. Vi har ju 2 stycken här inne nu. Vi tar den här då. Här har vi en Darkspeed X-modellen i 3 High Flight. HF i alla fall. 16,5 grader träffyra. Ja, i den sitter ett Acra T-sätta. Hur trivs du med det här då? Den var lite egentligen från början kanske inte tänkt att ta en plats i bagen. För jag spelade trä 5 förra året. Jajamän. Mitt första val på en mod i år var egentligen trä 7. Men jag kände ändå att jag ville ha ett alternativ från 10. Där jag kan få ut en del längd också. Om det är tajtare, jag behöver spela med större skruvar och liknande. Så den var lite mer på vinst och förlust. Men efter att ha testat den lite nu så inser jag att den kommer bli ganska cementerad i bagen också. Just att ha den på 3-4 loft ger mig också lite mer möjlighet att få upp den i luften. Ja, men precis. Du har en standard inställd också. 3-4, 3-7 blir ju allt vanligare och vanligare. Ja, men så det var den linjen som jag gick på. Och jag tog ju X-modellen i Darkspeed istället för LS. Just för att ge mig lite mer spin, ge mig lite mer höjd också. För någonstans så mitt problem är ju att jag slår väldigt mycket upp på bollen med alla klubbor som vi har pratat om förut. Vilket också gör att med sådana här typer av klubbor så behöver jag kanske också ett litet face som är lite plattare i känslan. Men absolut. Sen har vi då en liknande i träsju. Samma modell egentligen, träsju. Vad har vi att säga om de här skaften av det? Jag har ju spelat Acra i ett tag nu. Så jag har ju just nu 12-13 Acra-skaft i bagen. Så jag älskar ju deras sätt att bygga skaft. Just att de är väldigt fokuserade på fitting, att man ska testa. Det är ju väldigt få tillverkare som erbjuder Acra-skaft i sina custom-kataloger. Vi har ju hela deras sortiment både på fitting och på webben också. Men jag gillar Acra jättemycket. Tycker de gör... Ja, jag tänker vi kommer till det. Ja, men absolut. Vi kan avsluta där. Sen. Men det är ju lite vad de kan göra. Och det är M5 du spelar i, så ganska styvt. Ja, men det gör jag. Så jag spelar väl 70X då blir det väl i både. Så jag har samma skaft i 7an och 4an. Ja, så det är något tyngre där, lite lättare i driven. Jag tror att driverskaftet väger in på nästan 50 eller 51 gram. Ja, tror jag. Extremt lätt. Men ganska låg tork på det, vilket du trivs med eftersom men du gillar ett huvud som kan hålla sig lite mer stabilt. Nej, så de här de kommer göra gott i år på banan. Absolut. Kommer göra. Ja, men grymt. Vi går vidare med gärna. Jamen. Som vi har sett i woodsen då, så finns det ju tema i detta. Det är svart och gult. Eller det blev så i år. Förra året så körde jag ju på rosa och lite limegrönt. Jajamän, det var väldigt skrikigt förra året. Ja, körde jag. Så i år vill jag balansera ut det lite. Men absolut.
Men om vi går vidare till järnklubborna då har vi faktiskt en trippelkombo där. Tar upp en av de här så spelar vi PXG rakt igenom på hela kombosättet egentligen. Så vi börjar med 0317T i de lägre järnen. Precis, 3, 4, 5 har jag i T-modellen. Precis. Sen har vi 0317CB i mellanjärnen. 7, 8, 6, 7, 8. Precis. Och sen MB:n ner till Gap Wedge. Precis. Och vad är speciellt med de här nu då, André? Vad har vi gjort? Byggnationen är TZ115i. Ganska, det är Accra här också, samma färg allting. Feruler, gusfar från BBQ. Vad har vi gjort här? Är det standard längd, standard lie, standard Jag vikt? spelar ju mina 2 grader flat ungefär. Jag spelar inte de låga klubborna lika mycket flat. Utan där är det typ 1 grad från 6an kanske. Annars är 2 grader flat. Loften är standard. Är de, så de är ju väldigt traditionella i loften hela 0317-serien. Vilket vi behöver eftersom vi behöver addera spinn. Ja men precis. Så jag strångar är nästan kanske inne på weekend någon klubb eller så. Exakt. Där också. Skaften har jag faktiskt tippat, när vi pratar parallella skaft som detta är, så kan vi också bygga dem på lite olika sätt. Precis. Accras skaft har ju 8 tum parallell tipp. Vilket att detta är deras tyngsta torskaft, 115 i grafit. Men de går alltså att bygga från R+, alltså regular plus, upp till XX+. Beroende på hur du väljer att tippa. Exakt. Och jag gjorde faktiskt så här i år att jag tippade dem lite mindre än tidigare när jag spelat Accra. Så de här spelas just nu på stiff plus ungefär. Sen har det med att jag är gammal och svingar långsammare eller att jag bara har blivit klokare. Det vågar jag svara på. Precis. Sen är det ju så här med PXG så har vi de här vikterna i. Där vi kan ändra lite. Vi brukar inte gilla att prata supermycket detaljerad svingvikt så. Men vad landade dina klubbor på när vi bytte vikten och fick allting sammansvetsat? Jag tror att jag spelar dem på typ D3,5. Okej. Om jag minns det rätt. Nu har jag suttit ganska mycket med det och det är lite matte och bakande och sådär. Men det är också en fördel när vi bygger PXG-klubbor. Att det är väldigt lätt att matcha in exakt i och med att du har viktport på alla klubbor. Precis. Så det är egentligen bara att räkna. Börja med 2 gram upp i en enhet. Men exakt. Det var lite det jag ville komma till. Men normalt sett så kanske man inte ändrar supermycket mot vad standard är. Men i PXG kan vi faktiskt sätta det på precis vad vi vill. Ja, och även om vi ska prata om den biten med PXG, även i fitting kan vi faktiskt jobba med svingviktning i fitting. Där vi kan också ha möjlighet att, vad händer om vi stoppar in en 5 grams vikt istället för en 2 grams vikt eller 10 istället för 5 och så vidare. Kan vi se några skillnader på bollfitt och sånt. Nu är det en relativt avancerad fitting som vi gör. Men det är någonting jag använder mig ganska mycket av i fitting. Eller många gånger i alla fall. Kanske inte på alla fittings, men några. Bra. Nej, men så jag tänkte bara flika in där vad som är just med Accra, vad som är ganska roligt. Och det som jag älskar just det här med färg och sånt där, det är ju att Accra har ett custom-program där du kan egentligen välja alla deras skaft och få dem precis hur du vill. Så att jag har ju själv valt vilken färg jag ska ha här, vilken färg loggan ska vara, vilken färg accentfärgen ska vara på loggan. Och sen även tycker jag att det här är lite roligt. Ja, men det är skitsnyggt. Kanske lite nördigt, kanske lite töntigt i vissa fall också. Ja, men det är coolt. Det kommer om du tappar den här klubban så kommer alla veta vem det är. Men precis, det är lite så jag tänker. Om man slänger en klubba och den försvinner och någon hittar den så står alla mina klubbor märkta med mitt namn. Inlasrat. Så det kan man göra också. Men det är kort och gott järnen. Det är kort och gott med järnklubbor. Då har vi wedge kvar. Ja, wedge då. Där har du valt att ha 2 stycken i år. Jag skulle ändå säga så renodlade wedgar. Men jag gillar ju att ha set wedge. Precis. Så jag spelar ju en gap wedge på 51 grader i 0317-serien. Och sen har du 20 dead wedge i 56 och 62. Ja, 56 och 62. Precis, och även de här med samma Accra-skaft som i järnen. C-grind på båda, så lite nedslipad tå för att kunna öppna upp klubban lite mer. De har även stampat med dina initialer. Sjukt snygga. Vad tycker vi om de här där? Det är faktiskt första gången jag spelar PXG-wedgar. Det är första gången jag spelar PXG generellt faktiskt i den här. Jag har haft någon driving iron och lite sådär. Men Sugar Daddy-wedgarna är ju de är ju smiddar mild 5 gånger. Och man ser det också om man kollar i detalj. Det är sjuka detaljer på själva
processen. Men jag måste säga att det är nog de jag är mest nöjd med, eller mest förvånad över hur bra jag tycker de levererar. Jag har inte spelat full-face wedgar förut, vilket jag gör nu. Men i och med att jag jobbar väldigt mycket i mitt närspel med tå, så känner jag att det blir egentligen ytterligare en fördel för mig i spelet. Precis. Men sjukt snygga, verkligen. Sen är det ju lite roligt med high toe, för den är ju lite högre upp på tån här också kanske. Ja, inte så supermycket. Men jag gillar det här med grooves hela vägen. Det gör jag verkligen. Ja, men just där när du ligger i lite tajta lägen. Jag är med på Valda. Mycket tajta lägen kan du få runt grinerna. Att då bara liksom egentligen lägga upp det nästan som en putter och använda tån för att ta bort en duff helt ur spel. Precis. Så tycker jag att det hjälper mig. Sen har vi genom hela sättet samma grepp på allting. Iomic. Det är standard size på dem, eller hur? Jajamän. Och sen har vi 2,3. Precis, och de är gula. De är gula, så det blev lite temat i år, svart och gult. Vissa säger Elfsborg, vissa säger AIK. Vi har en kollega från Åsa som säger att Åsa IF. Det är faktiskt ingen referens till någonting mer än att jag kände bara att jag vill ha något annat. Precis, och de har vi faktiskt tagit in, för vi säljer extremt mycket med gula detaljer. Ja, men det så att gula greppen finns att köpa på vår hemsida också. Och jag tycker ju att Iomic gör det absolut bästa grejen. Absolut. Det tycker jag. Sjukt bra. Bra, då har vi bara putten kvar. En LA Golf. Den här är du nöjd med? Än så länge. Jag fick den faktiskt ganska sent förra året. Så att jag hann inte spela den någonting. Tror jag den kom i slutet på oktober kanske. Precis. Så att den har bara varit ute några gånger nu tidigt på säsongen. Sen är det ju så här att LA har ju köpt upp Sik. Som hade den här träffytan som har varierat loft. Så vi har, ju lägre ner i träffytan vi är, desto lägre loft är det, och så går det uppåt till 4 grader här uppe. Sen sitter det ett klassiskt LA Golf-skaft i den, för att göra den lite mer stabil. Du har valt det smalaste greppet, antar jag? Ja, jag gillar lite mer känsla och hålla huvudet, att vikten ligger i huvudet mer än att jag har ganska mycket där uppe då. Precis. Och som man vet innan så har LA-skaft bara funnits till putters som är tåhängda, i och med att man bara har kunnat göra raka grafitskaft. Därav har de en lösning på Hossen som har gjort den här face balanced. Sjukt intressant. De har faktiskt också, kan jag säga, LA är först typ i världen med att bygga ett grafitskaft med en singelband. Precis. Jag har sett bild på, jag vet inte om den liksom är live ännu, men den visades på mässan i februari. Ja, men det ser sjukt coolt ut. Sen är det Malibu X du har, och X-modellen som jag har förstått det är smid karbon för att göra hela klubban lite lättare, för att kunna justera vikterna så att de sitter exakt där vi vill ha vikterna. Och det är skillnaden då mellan Malibu, den vanliga, och Xen. Den vanliga är pressad karbon, men lite tyngre då. Kan man säga. Sen är det inte jättemycket skillnad på egentligen varken prestanda eller tyngd, utan när det kommer till LA-puttrarna så handlar det framförallt om känslan. Och lite utseende, kan man säga. Den här är lite glansigare, lite spräcklig. Den är väldigt fin. Ja, men prestandamässigt så är det väldigt lite skillnad på den vanliga modellen och X-modellen. Utan det handlar lite mjukare känsla i X-modellen, för att den är då smid karbon. Precis. Så själva bodyn på huvudet väger extremt lite. Du kan vara ännu mer tydlig med vart du sätter vikterna. Precis. Ja, men sjukt intressant putter. Verkligen. Grymt. Då har vi bara vad som finns i bagen här i de nedre regionerna. Vågar vi gå dit? Ja, men jag tänker att vi hoppar in på det, va? Ja, absolut. Grymt. Kikare. Vad har vi för kikare i bagen? Jag ska faktiskt testa en ny kikare i år. Den var här. Men jag spelade en Cube förra året. Vilket jag tyckte var helt okej. Men nu har jag fått möjlighet att testa den här. En Garmin Z82. Lite rädd att det kanske blir för mycket tech. För den har ju en inbyggd dator i sig, så att den visar även GPS-avstånd och kamera, och den visar allt, scorer, alltså sådär. Jag har inte riktigt lärt mig den ännu. Men jag tänker att jag ska ge det säsongen, och så får vi se hur den presterar. Det är klart att du ska ha en sån. Ja, men den är tydligen värst. Du måste man göra den, eller hur? Hur gick vi dit? Vad har vi för boll då? Vad spelar du för boll? Jag spelar Titleist. Jag spelar V1X. Vi har varit inne på det förut. Jag behöver addera spin med alla klubbor. Och det är den ballon som jag tycker känns bäst och som uppenbarligen presterar bäst för mig också. Så jag spelar V1X.
Ja, men snyggt. Och bagen får vi inte glömma. Sjukt snygg bag. Ja, detta är ju Wessels stuffbag. Ja. Jag gillar ju att spela stuffbag. Ja, det gör jag. Jag brukar fylla bagen i mars med lite extra kalsonger och strumpor och skor och bollar och peggar och handskar och you name it. Och sen tvättar du på hösten. Ja, men typ så. Ja, grymt. Typ så. Och då har man liksom allting i bagen. Därför spelar jag ganska mycket stuffbag. Och jag kör ju elvagn, lat eller smart. Man får välja lite själv. Så jag gillar att ha yta och jag gillar att ha plats och kunna liksom trycka in grejer in i bagen. Och jag fick ju se katalogen på Wessels säsong 24 ganska tidigt förra året. Ja. Och såg denna som är då en Masters Limited Edition. Ja. Och då svarade jag egentligen bara i vändade mejl att en sån där ska jag ha. Ja. Gjorde jag. Ja, men den är sjukt snygg. Det syns ju verkligen när du kommer, André. Och så stoppar du ner klubborna också så blir det pricken över i. Ja, men jag tänker att min bag ska vara lite som en vandrande reklamstolpe för att öppna upp en dialog om golfutrustning. Ja, men så är det ju. Jag kommer ihåg förra året med dina rosa och limegröna skaft så träffade jag en kille som hade spelat en tävling med det. Så bara, ni hade en kollega där va, som hade extremt färgglada skaft. Jajamän, det är André. Ja. Så att även om man inte känner till det till namn så vet man vad det har för utrustning. Det är perfekt. Det kan vara så. Kan det vara. Så är det. Yes. Men det var kort och gott din bag. Ja. Inte svårare än så. Precis. Så ni får hänga kvar till nästa söndag helt enkelt. Då kommer vi tillbaka igen. Så är det. Ha det gött. Tack för idag.